Hej allesammans. Jag heter Oskar. Och under de här 4 månaderna så har jag laddat upp 85 vloggar. Har laddat upp. Och andra videos också. Och det har varit skitkul, men det är dags. Och det har varit skitkul, men det är dags att sluta nu. Från och med idag, 1 april 2016, tänker jag aldrig lära. Så det innebär att inga mina vloggar, inga mer såna videos. Jag ska sälja alla mina kameror. Det är done. Så jag vill bara tacka för mig och tack för den underbara supporten. Och ja, vi ses inte. Hej då! Darling you.